turas om att ta hand om. Men du kanske har hund själv. Sista salmen här, livet är ljuset. Den har jag skrivit den själv. Jag har skrivit Io Scrivo. Det är såna här runda bollar med små pinkar. Var bara att jag tänkte om du kanske skulle ha lust att åka till Italien. Jag kanske inte alls, men jag var bara som att jag tänkte om du kanske hade lust att åka. Ingen som får bingo. Men ge fan är det där nu? Vad fan? Skärp dig! Stick härifrån! Ta det lugnt, jag skojar ju bara. Jag gapar då. Ja, förlåt. Då har vi Bertil 69. Tack ska ni ha för kväll. Hjärtligt välkomna tillbaks. Imorgon samma tid, samma plats. Nya brickor, nya spel. Härliga vinster. Godnatt, sov gott. Det här är ju ingen dröm. Nej, men Anna blev mördad. Hon sov hos mig. Jag tycker också att det är konstigt, Viktor. Ja, det att drömmar kan bli lika verkliga som verkligheten själv. Jag menar, jag drömmer också ofta att någon sover med mig. Och sen så vaknar man där själv. I alla fall, det är inget kul. Men du lyssnar ju inte ens på mig. Va? Du ska kalla dig präst. Vad tror du på det du predikar om? Det är klart att jag tror. Jag valde det här yrket därför att jag trodde. Ja, dels för att det var bra betalt, men framförallt för att jag tror på det. Men nu har jag hållit på i 15-20 år. Jag menar, ibland tror man mer, ibland tror man mindre. Man har sina ups and downs. Ibland vet man inte vad man ska tro. Jag menar, det där med vattnet, det vet jag inte. Vad tror du? För en sjuk människa, sjuk, det är väl kanske inte... Det ligger väl inte på min lott och definierat. Ursäkta. Förlåt. Även om Anna nu förloffer för en sjuk människa, eller ja, sjuk, det är kanske inte min sak att definiera det, men hon förloffer för en olycklig människas våld. Så trots det så kan vi inte... Tänker du fylla i din rapport? Som sagt, hade vi inte ljuset så skulle vi inte heller ha något liv på vår jord. Och hade vi inget liv så skulle vi heller inte behöva något ljus. Det passar inte mig. Jag vill inte upp till någon himmel. Varför inte det? Bara en massa bönemöten och skit. Vad ska jag med det till? Det är väl kul. Ja, är det så?
kan du gå och ställa dig hos mormor eller så? Min mamma! Just det. Halleluja. Då har vi B12, Bertil 1-2. Ursäkta, skulle jag kunna få säga en sak? Varför är det alltid bara Nils, Ingmar och Bertil? Va? Varför är det bara Nils, Ingmar och Bertil? Varför är det aldrig Nora, Inga, Berit? Varför är det alltid bara karar? Män, hur många män kan du se här? Jag bara frågar, och hur många kvinnor har vi här? Jag bara undrar detta. Och varför ska hon behöva gå omkring i såna där förnedrande kläder? Vad ska det vara bra för? Rätta mig om jag fel. Ursäkta, ni kanske tycker att jag är hysterisk, men... Ja, det är tungt att bära. Tack för inlägget. Jaha, nu ska vi inte tänka så. Nu har vi stora brickpotten på 54 rader, Viktor. Och jag är glad att just du kunde komma, och du... Och My, du kommer in till mig. Jag är glad att just du kunde komma. Ja, då... Det är bra. Tony, I must have you. Strangers in